Vi tänkte idag bjuda på ett underbart tips till Bangkoks marknader. Vi befinner oss på Talat Rot Phai, tågmarknaden. Den ligger rätt nära den mer välkända Chatuchak. Men det är här som Bangkoks alla hipsters samlas på helgerna för att shoppa. Den här marknaden är öppen från klockan 6 på lördag och söndag till midnatt. Det ligger alltså bredvid Chatuchak. Man kommer hit 5 minuters promenad från MRT Kampang Phet. Det är ganska nära att hitta, men det lättaste är att gå. Och mycket av det man kan köpa här på marknaden fungerar ju bra att ta med sig hem till Sverige också som en souvenir. Till exempel tigerna kan man ta som handbagage, det är ju inga problem. För oss som har långt hår är det jättebra att ha en hårtork hemma sen man duschat. Är det någon som vill ha full tank så är det bara att säga till. 15 kronor litern. Mycket billigare än på Statoil i Söderköping. Framåt kvällen kommer det väldigt mycket människor hit till marknaden. Många vill käka, dricka. De gamla lokstallarna bakom mig är ombyggda till bar och restauranger. Det är fantastiskt säkert. Och man kan nästan se fler tusenfotig mustascher här än vad vi har på Söder i Stockholm. Som på alla thailändska marknader behöver man inte precis gå hungrig eller törstig för den delen. Det finns massor med barbecue och det här är en av mina favoritsnubbar. Han gör riktigt goda rebbinspjäll. Barbecue ribs. Ett riktigt fett och härligt rebbinspjäll som vi ska smaka i oss snart.